Thank you.
Thank you.
Thank you.
veien for det kamera, det det som alle... Jaha. Ja. Var det sämsta där då, vet du det? Ja, det visste inte jag. Okej. Okay. Ja. Nej, vi visste inte ens om det. Vi har inte fått höra någonting om att det skulle sändas på YouTube. Okej, okay. Ja. Ja. Yeah.
behind you? I'm not sure. Thank you.
Thank you.
Yeah.